Här står vi i Hedvigs kyrka och Hedvigs kyrka firar ju 350 år och invigdes den 1 november 1673. Här står jag med Peter Kristensson. Välkommen. Tack så mycket. Norrköpings historiker. Ja. Jag tror många känner igen dig vid det här laget. Du har ju guidningar runt om i stan. Har skrivit böcker om Norrköpings gatunamn. Skriver i tidningarna artiklar och så om Norrköpings historia. Och nu ska vi höra lite grann om bildandet av den tyska församlingen, har jag förstått. Precis. Under slutet av 1500-talet, framförallt början av 1600-talet, så växte ju Norrköping enormt och blev en stor utåtriktad export- och industristad. Inte minst med vapenfaktoriet som sen blev Holmens bruk och Louis Dier och hans kompanjoner. Det kom mycket folk hit, experter som kom för att jobba inom industrin. Det blev allt fler och fler, framförallt då tyskar, och redan år 1613 så fick de tyska invånarna i Norrköping tillstånd av hertig Johan av Östergötland att bilda sig en egen församling. Han lovade då en rad privilegier och syftet var att locka ännu fler utländska experter, då framförallt tyskar, till Norrköping och de stora industrierna här. Men länge så hade man ingen egen kyrklokal och man hyrde bland annat in sig i Sankt Johannes kyrka och man höll även gudstjänster i Louis Diers stora palats nere på Saltängen, det så kallade stenhuset. Men 1660 så fick man tillstånd att bygga sig en egen kyrka och då var det drottning Kristina, eller den före detta drottningen Kristina ska vi säga. Hon hade ju kvar Norrköping som en av de platser som hon skulle få skatteintäkter från, som skulle försörja henne som före detta drottning. Och vid de tillfällen som hon besökte Sverige efter abdikationen, då var hon även i Norrköping. Och vid ett sådant tillfälle så uppvaktades hon av den tyska befolkningen i Norrköping. Och hon medgav då, hon hade rätt långtgående rättigheter i de här områdena, bland annat Norrköping. Hon var nästan som en regent. Men hon medgav då att den tyska församlingen skulle få bygga sig en egen kyrka. Man fick sig donerat en tomt som hette Stenhusbacken. Det var den här platsen. Och Stenhusbacken kallades eftersom den låg i ruinerna efter det gamla slottet Norrköpings hus. Den tomten fick alltså församlingen skänkt till sig och här lät man då anlägga sin egen kyrka. Förmodligen då på grunderna av det gamla slottet Norrköpings hus från 1500-talet. Mm. Och det är väl därför man hör att människor än idag säger Tyska kyrkan och det heter ju Tyska torget förstås. Precis. Tyska kyrkan efter den tyska församlingen och Tyska torget fick sitt namn av att det låg vid Tyska kyrkan. Det kan ju låta som att torget är yngre då, men torget är betydligt äldre än kyrkan. Hette faktiskt från början Nya torget. Kan vara lite förvirrande eftersom vi har ett annat nytt, ännu nyare torg nu. I april 1670 så höll man en grundläggningshögtid. Det var då man skulle påbörja arbetet. Landshövding Anders Liljehök var här och deltog och murade då in en dokumentsamling på den plats där kyrkans altare sen skulle komma att byggas. Och han assisterades av chefen för Holmens bruk och Norrköpings båda borgmästare. Det blir spännande för arkeologer att se om det finns något kvar. Ja, men precis. Jag vet faktiskt inte vad det var för dokument. Men det är en ganska vanlig tradition att man vid ett bygge lämnar någon slags tidskapsel för framtiden, så gör man även idag. Ja, just det. Sankt Olai pratade vi om ett mynt som hade blivit liksom nedgrävt där. Precis. Byggena pågick. En fråga som var på tapeten var naturligtvis vad kyrkan skulle heta. Man fick audiens hos enkedrottning Hedvig Eleonora. Hon var då mor till den regerande Karl den XI och då beviljades församlingen tillstånd att använda drottningens namn. Och det var ju passande då, både med tanke på hennes höga position i samhället men också på hennes tyska bakgrund. Hon kom från
Holstein-Gottorp nere vid gränsen mellan Tyskland och Danmark. Så att hon var en lämplig namngiverska och till den nya kyrkan. Ibland hör man ju att folk säger Sankt Hedvig också, men det kan ju inte stämma. Hon var ju inte ett helgon. Nej, det är väl en sammanblandning. Många kyrkor, eller nästan alla kyrkor heter ju något med sankt. Så att det är väl, då tänker man väl att det ska vara det också. Jag tror faktiskt det finns ett gammalt katolskt helgon som heter Sankt Hedvig, men hon har ingenting med det här att göra, utan här var det enkedrottning Hedvig Eleonora som var namngivare.